Uppgiften 9.3. Jag börjar med att teckna sambandet. Nu ska se om pennan fungerar. E är lika med C multiplicerat med M multiplicerat med delta T. Och så tittar jag på hur mycket väger rummet. Ja, massan, eller rummet, luften i rummet. Det väger 30 kilogram. Förändringen i temperatur som jag skulle höja rummets temperatur med, och det var från 0 grader till 20 grader. Så förändringen i temperatur är detsamma som 20 Kelvin. Luftens specifika värmekapacitet kan man hitta i formelsamling. Och då får jag 1,1 gånger 10 upphöjt till 3. 1,01 gånger 10 upphöjt till 3. Joule per kilogram och Kelvin. Och när jag nu vet det här så kan jag beräkna den energi som krävs. Jag får E lika med C, alltså 1,01 gånger 10 upphöjt till 3. Massan är 30 och skillnaden i temperatur är 20. Så beräknar jag det då så får jag 6,06,000 joule. Och så sen så avrundar vi det på ett lämpligt sätt. Och jag har två värdesiffror där så det blir 0,6 megajoule.